Här är Radio Adventkyrkan. Jag läste en gång om en taxichaufför som blev tillfrågad av en passagerare: varför är ni så vänlig mot oss? De andra brukar inte vara det. Ja, taxichauffören, han säger så här: egentligen, det har inte jag varit hela tiden heller. Men det var så att en kollega till mig, han hade en passagerare och han var vänlig och bar väskorna åt den där passageraren. Och så testamentera den resanden till taxichauffören en förmögenhet. Och när jag hörde det där så tänkte jag att nu ska jag börja bli vänlig mot mina passagerare. Det har visserligen inte blivit något arv, men jag tycker det är så roligt att jag fortsätter. Ja, Bertil, vad ska vi tala om ikväll? Ja, jag har tänkt att vi ska tala om det största och viktigaste av allt. Vad är det för någonting som är viktigast av allt? Ja, det ska du få reda på om en stund. Vad är det som är det största och det högsta av allt i den kristna tron? Ja, låt mig svara så här. Vårt liv är ju egentligen ett enda stort tillfälle. Vi har två möjligheter som erbjuds oss. Två sätt att leva. Man kan leva under det mest upphöjda och underbara som finns, om man väljer rätt väg. Vi är inne i flyghallen. Du pratar om Bibeln. Vi är ju i rymdåldern nu och vi flyger jetplan. Vad kan alla de där gamla historierna säga mig? Allt det som skrivits för så länge sedan är till vår undervisning, så att vi genom uppmuntran ska behålla hoppet. Romarna 15 och 14. Ett Guds ord till dig från Radio Adventkyrkan. Bibeln talar om två vägar, och Bibeln är ju vår auktoritet. Den går vi till. Människans egen väg och Guds väg. Guds väg talar aposteln om under det här orden: nu vill jag visa er en övermåttan härlig väg. Det är den vägen vi ska tala om. Kärlekens väg. Protesterar du? Nej. Det finns så mycket som går under namnet kärlek. Ja, det har du rätt i. Men det är nog det mesta som inte är kärlek, som fått namnet kärlek. Är det här ett behov hos människan? Att få och ge kärlek? Det är en viktig fråga. Och jag hoppas att den ska kunna bli besvarad i det här programmet. För om man inte kan ge svar på den frågan, då är inte kärleken det viktigaste av allt.
då måste det finnas något som är viktigare. På Jesu tid så var det många människor som kom och ställde honom frågor. Och en del människor ville snärja honom, ville göra det svårt för honom. Och därför, när nu Jesus var Guds son och hade en sån stor uppgift, så var det ju väldigt viktigt hur han svarade på frågor. Och vid ett tillfälle så är det en skriftlärd som frågar honom, vad är det viktigaste bud i lagen? Och det fanns 3600 olika påbud att välja. Och det var viktigt vad Jesus svarade på den frågan. För om han svarade fel, så betydde ju det att alla människor som följde han, vad hans svar var, skulle ju gå vilse. Hans svar, det är så vist och så väl avvägt som man förundrar sig. Ja, han blev ju aldrig svarslös, utan kristallklart säger han i sitt svar, du skall älska Herren din Gud över allting, av allt ditt hjärta, av all din kraft och av allt ditt förstånd. Om människan gör det, ja, då lever hon i kärlekens värld, och från Gud får hon ett svar som hon aldrig kunde drömma om. Och lever man så, då uppfyller man alla buden automatiskt. Det, ja, följer därav. Kärleken är lagens uppfyllelse, står det. Och tänk nu, i och med att Jesus ger det rätta svaret, för det tror jag att vi är överens om, du och jag, och många av lyssnarna också, då innebär det att var och en som följer vad han säger, de kommer rätt. De kommer aldrig att vandra på fel väg. Men Bertil, Jesus svarade inte bara kärleken till Gud, att det var den förnämsta, utan han gav ännu en del av svaret innan det blev fullständigt. Vad var det för svar då? Att man också skulle älska människorna. Hur mycket? Som sig själv. Kan man det? Ja, det måste ju vara möjligt, annars skulle Gud inte fodra det av oss. Ja. Nu tror inte jag att människan av sig själv kan göra det. Men Gud kan ge hjälp och kraft till att älska människorna. Ja, det tror jag också. För människan som hon är i sig själv är ju inte så älsklig. Vi människor är ju mycket egoistiska. Men om Gud får hand om oss, så kan vi förvandlas så vi börjar på att likna honom som är kärleken. Guds kärlek är som stranden och som gräset, är vind och vitt och ett oändligt hem. I frihet fick att bo där, gå och komma, att säga ja till Gud och säga nej. Guds kärlek är som stranden och som gräset, är vind och vind och ett oändligt hem. Vi vill den frihet där vi är oss själva, den frihet vi kan göra något av. Som mig är tomhet, men en rymd för drömmar, en jord där träd och blommor kan slå rot. Guds kärlek är som stranden
och som gräset är vind och vid och ett oändligt hem. I am your brother. Ich bin dein Bruder. Je suis votre frère. 나는 여러분의 형제입니다. Jag är din bror. 私はあなたの兄弟です。I am your sister. Я ваша сестра. Inte tvärtvärnö dvadjok. Jag såg a svärma. Den som älskar sin nästa har uppfyllt lagen. Romarna 13:8. Ett Guds ord till dig från Radio Adventkyrkan. Lärjungarna, de fick ju förmånen att gå med Jesus, vara med honom i 3,5 år. Vad lärde de sig om kärleken? Vad sa de om kärleken när de skrev evangelierna? Ja, vi har ju en av bröderna som kallas för Tordens söner, Johannes. Han var ju en, vad man säger, som hade väldigt kort och hett temperament. Han vandrade med Jesus och han var den enda av lärjungarna som såg Jesus dö på korset. De andra hade flytt. Och det är han som skriver det här odödliga orden, och som jag tror att den himmelska världen har väntat på att det skulle tecknas ner. Gud är kärleken. Paulus, den man som apostlagärningarna talade om, att han andades hot och mordlust. Han kom också att följa Jesus. Och han blev så förvandlad att han var villig att ge sitt liv för sina landsmän som förföljde honom överallt där han vittnade och reste i Romarriket. Så hade kärleken fått tag i honom. Det måste vara en otroligt stark kraft, kärleken. Absolut. Paulus är ju egentligen trons och viljans man. Men när han väger allt på vågskålen så kommer han fram till beskrivningen av kärleken. Det vackraste som jag tycker man kan finna i Bibeln. Ska jag läsa för dig? Mm. Kärleken är tålig och mild. Kärleken avundas icke. Kärleken förhäver sig icke, den upplåses icke. Den skickar sig icke ohövigt, den söker icke sitt. Den förtörnas inte. Den hyser inte agg för en oförrätts skull. Den gläder sig inte över orättfärdigheten, men har sin glädje i sanningen. Och så kommer det här orden. Den fördrager allting. Den tror allting. Den hoppas allting. Den uthärdar allting. Är kärleken störst? Finns det något viktigare? Och det blev levt i Jesu liv. Du, Bertil. Det finns mycket som kallas för kärlek. Men om man läste kärlekens lov här och använde det som ett facit för att kontrollera om det är kärlek, ja, som man känner till en människa, så skulle mycket falla som kallas för kärlek. Ja, jag tror att procentsatsen skulle bli väldigt hög. Om vi bara tar den meningen, den söker icke sitt. Ja, just det. Den förtörnas icke. Det är agape-kärleken, den kärlek som ger utan att se efter förmåner och att få igen. Och eftersom Gud är kärlek så är han just så här. Ja. Vilket ord tänker du på när jag säger liv? Liv, värme, växa, arbete, glädje. Vad säger du då om ordet död? Kallt, stilla, hårt, tystnad. Varför frågar du? En människa som står fast vid rättfärdiga vinner livet. Men den som söker det onda drar över sig död. Ordspråksboken 11:19. Ett Guds ord till dig från Radio Adventkyrkan.
Men idag så ser det ju helt annorlunda ut. Ja, vad säger det... vetenskapen till exempel? Om ja, du har rätt i vad du säger. Att det är en annan värld vi lever i nu. Men vetenskapen har kommit fram till en hel del intressanta slutsatser. Vi lever ju i en värld fylld av fruktan och mycket hat. En mycket känd läkare, Carl Menninger, chef för psykiatriska institutet i Topeka i Kansas, han skrev en bok, Love Against Hate. Och han säger där att kärleken är det som uppbygger och hat river ned. När han drog den slutsatsen, för han var ju chef för ett stort sjukhus, så måste man börja på att lägga om hur man behandlar patienterna. Och resultatet visade sig ganska snart. Det var många som var på sjukhuset som en följd av att de aldrig hade blivit älskade. Och aldrig haft någon att älska. Men det blev en ny epok, skriver han, i sjukhusets historia, när man började använda kärleken som behandlingsmedel. Nu är det ju så att psykiatrin bygger på den tanken att om man får insikt och kunskap så hjälper det och botar de flesta av problemen som patienterna lider av. Men det är många på mentalsjukhus som vet vad de lider utav, men de är kvar där ändå. När man på sjukhuset började praktisera kärlek och det skulle innefatta alla, så till och med en som skulle byta en glödlampa skulle utstråla något av den där kärleken till den patient som var i rummet. Och resultatet blir att man kan skriva ut patienterna 50% tidigare än förut, som en följd av detta. Ja, jag hörde talas om undersökningar och försök man gjorde med råttor för att se hur fort de läkte. Och de råttor som någon människa ägnade sig åt bara 10 minuter varje dag stod och klappade råttorna och rörde vid dem och visade vänlighet. De läkte mycket fortare, blev friska mycket fortare än de andra. Och det är ju rent förunderligt. Vi skulle spara mycket tid och mycket pengar och få det mycket trevligare om vi praktiserade det här. En annan intressant sak är att vid ett tillfälle blir den här doktorn Menninger tillfrågad. Vad skulle doktorn göra om ni kände att ni höll på att få ett nervöst sammanbrott? Så är han tyst en stund, så säger han. Om jag kände så skulle jag stiga upp från min skrivbordsstol. Jag skulle låsa dörren på utsidan och så skulle jag gå ut till närmaste granne och knacka på där och intressera mig för hur de hade det. Det var hans svar. Alltså, man är allt för självupptagen för man tänker på sig själv och det är liksom inkörsporten till samma brott. Thank you.
Det där är ju så intressant att höra, Bertil, därför att de flesta människor som är olyckliga här i världen, de skyller på något annat utanför dem själva. Det beror på omständigheter, eller de har blivit illa behandlade av andra människor eller någonting sånt här. Men här får vi höra att genom att gå och göra någon annan människa något kärlekstjänst, så blir man själv bättre till mods. Ja. Då har man alltså sin egen lycka i sin egen hand. Ja, det stämmer. Och vetenskapen har andra exempel som ger stöd för precis det du säger. En doktor Smiley Blankton säger i boken Love or Perish, alltså älska eller gå under. Citat: om vi inte älskar går vi under. Nu. Kanske inte i helvetet, men vår personlighet tar obotlig skada. Och han fortsätter med tankar som går i det här banan, att människornas trasiga nerver beror på att de ej älskar eller är älskade. Det är 40 års läkarvetenskap som ligger bakom det uttalandet. Jag tycker att motpolen till kärlek är själviskhet. Att bara tänka på sig själv i alla lägen. Och att kärlek, det är att tänka på någon annan. Utåtgående. Och jag tycker mig ha sett under mitt liv att människor som är hypersjälviska är de som mår sämst. Ja, och det gäller alla åldrar egentligen. Vi har ett intressant uttalande från John Plocker, en läkare känd över stora delar av världen. Han är holländare. Han blev tillfrågad: vad anser ni vara mänsklighetens djupaste behov? Och då ger han det svaret: att älska och bli älskad. Så finner vi alltså att vetenskapen i våra dagar är inne precis på samma linje som Jesus var för 2000 år sedan. Och han har belägg för det. Ett stort barnsjukhus i New York fick vetenskapliga vård. Det gavs åt alla barn och fin näring. 32% dog under första levnadsåret. Varför det? Barnen fick allt utom kärlek. De fick perfekt och fin vård. Kärleken är en vitamin. Och på ett eller annat sätt så kände man att man måste ha en annan behandlingsmetod. Så de fick kontakt med kvinnor som hade kärlek kvar att ge ytterligare. Och de blev kallade in till sjukhuset för att ta hand om de små barnen, med ett fantastiskt resultat. De fick benämningen på svenska VMK, visa mycket kärlek. För det gjorde dessa mödrar. Och vad skedde med de små barnen? Jo, dödligheten, siffran, sjönk nästan ofattbart. Och sjukhusdirektionen sa: vi klarar oss inte utan dessa mödrar som ger mamma kärlek till de små barnen de första levnadsåren. Utan kärlek dog 32% och 22% tog obotlig skada, som de räknas som sinneslöa, därför att de inte fick kärlek. Kan man av det dra den slutsatsen att även en mänsklig, perfekt mamma, men som inte ger kärlek, är ett sämre alternativ än en mamma som kanske inte är så intelligent och har allting, men hon ger mycket kärlek och värme till barnet? Absolut, absolut. Och jag undrar om inte vi här har roten till att många människor ger sig in på alkoholismens väg. Och många börjar med knark och annat. Man har inte fått den kärlek, den vård och den uppmärksamhet som skulle vara ett skydd mot det. Det är mina egna uppfattningar. Jag kan inte bevisa det, men
Jag tror att många olyckliga människor tar till flaskan. Och vem kan älska sitt barn mer än mamma och pappa? De älskar barnen hurdana de än ser ut och är. Det var en kvinna som legat sjuk i 10 år. Och hon var illa omtyckt av alla. Och sköterskorna, de drog sig för att besöka henne på rummet. Hon hade kommit in i ett stadium då hon talade inte, men hon blängde och kastade hatfulla blickar på henne. Så kommer det en ny sköterska. Hon går in i rummet och hon möter den kalla, isande, hatiska blicken. Och hon förstår att denna kvinna behöver kärlek. Så hon fattar ett beslut att vara så vänlig och förekommande och kärleksfull mot henne som hon kunde. Efter ett par dagar så bryts tystnaden och kvinnan säger: så vänlig syster är. Efter 14 dagar skrevs hon ut som frisk och arbetade för sina medmänniskor. Så slutade den erfarenheten. Så kärleken, den kan också göra under i vårt eget land. Ja. Det är den bästa samlevnadsprincipen. Det var Lars-Åke Lundberg med Barn som sjöng. Du är välkommen till Adventkyrkan varje lördag 10:00. Och så slutar Radio Adventkyrkan. Tack för oss.